ett vanligt övningspass, utan lika mycket en försäljningsuppvisning för Sloveniens överbefälhavaren. Slovenien, ett hörn av före detta Jugoslavien, är en tänkbar köpare av svenska stridsflygplan. Sverige har köpt alldeles för många JAS-plan. Det svenska flygvapnet kommer inte att behöva alla plan som är beställda. Och för att de inte ska bli stående i hangarerna kommer merparten att användas för marknadsföring istället för att försvara landet. Det här kommer att bli framtiden för många JAS-plan. Uppvisningsflygning som här på den årliga flygmässan i Paris. Under en veckas tid möts här vapenförsäljare och vapenköpare från hela världen. Just don't go away. Good. And we were at the Swedish Air Force fan club last night for dinner, and we naturally just talked about the Gripen and the new Swedish Air Force organization. Här finns nu också Sverige med en hård satsning för att marknadsföra och sälja stridsplanet JAS 39 Gripen. Flygplanet har alltid sin inbyggda kanon med sig, sin 27 mm automatkanon som sitter där och kan användas både mot luftmål och markmål. Vi ska titta på den här sidan. Stig Holmström var den första pilot som flög JAS. Idag är han marknadsdirektör på Saab och tar emot intresserade köpare här på mässan. JAS passar alla och alla typer av krig. Det finns ett antal olika beväpningsalternativ. Här har vi en multipel bomb eller bombkapsel som innehåller flera små bomber. Här finns konkurrenterna till JAS. Alla slåss om en krympande marknad. Och uppvisningarna blir allt mer våghalsiga. Sukhoi Su-30, ett mycket avancerat plan. Den ryska försvarsindustrin är efter det kalla krigets slut i desperat behov av en exportorder. Vad säger du om det där? Ja, det verkar som att köra sig. Ja, vad ska man säga? Det är en del av flygets vardag, men samtidigt visar ju det att det här är lite cirkuskonster och det är ju inte meningen att driva det dit igen. Uppvisningsflygningar har väldigt små marginaler, så att man har drivit det så långt så att det finns inte plats för några misstag. Det blir ingen JAS-uppvisning idag. Alla behöver lugna nerverna, pusta ut och konstatera att det var konkurrenten som drabbades. Men redan nästa dag fortsätter cirkusen. Nu är det Sverige och den svenska flygindustrin som jagar köpare. För vardagen för alla inblandade är att det nu gäller att sälja JAS till varje pris. Här är alla tänkbara köpare och neutrala Sverige en aktör på vapenmarknaden. Wallenbergs Saab började bygga flygplan inför andra världskriget. Bakom satsningen fanns en tyst överenskommelse med försvaret att relationen skulle bli långvarig. Modellerna och kontrakten skulle avlösa varandra. Jag är en B-17 och nu ska jag visa hur tuppen Petter värper ägg med pricksäker precision och med en hastighet av sådär en 500 km i timmen. Kuckeliku, jag värper nu!
1948 provflyger Saabs J29 flygande tunnan. Ett av världens första plan med pilvinge. Flygvapnets storlek byggde på erfarenheter från andra världskriget. Att endast ett stort antal flygplan kunde klara en invasion. Rakt genom det centrala Europa går skiljelinjen mellan Atlant- och Warszawapaktländerna. Fortsättningen på den linjen är Sverige. Med jämna mellanrum kom nya svenska modeller. Industrin levererade 450 Lansen. Över 600 Draken. Och sist i den här kedjan, Viggen. Det fanns planer på 600 Viggen, men ekonomin klarade till slut bara 350 plan. Projektet överlevde tack vare ett nära samarbete mellan politiker, myndigheter och industrin. Vi hade arbetat samman under Viggen-projektet mycket bra. Vi hade en del stora problem där som vi gemensamt löste. Efter Viggen fanns det inga pengar till ett nytt dyrt prestigeprojekt. Under 70-talet skissade industrin på ett antal billiga plan för att till varje pris få en order från försvaret. Men inget projekt kom längre än till modellstadiet. 1979 var flygindustrin ytterst nära nedläggning. Nu gällde det att finna en lösning som passade alla. Politikerna, försvaret och industrin. I början av 80-talet fanns fortfarande öst och väst. Och i Sverige var det ryska hotet rejält. Det svenska försvaret jagade ubåtar. Och i Karlskronas skärgård gick en atombeväpnad rysk ubåt på grund. Här ute avvaktar ett tiotal sovjetiska örlogsfartyg händelseförloppet. Här ligger boxerbåtar, ubåtsbärgare och robotbestyckade jagare och fregatter. Vi vet i efterhand att det fanns långtgående planer som kunde utlösa ett krig i Europa och som kunde ta vägen över Nordeuropa. Alltså det var ett allvarligt läge. Och vi kände starkt behov att vi måste skaffa ett kvalificerat nytt flygplanssystem till landet som landet behövde. Vi hade ubåtskränkningarna och vi hade en ubåtskommission. Och det var nästan så att människor, jag menar, trodde det skulle bli krig. Vi hade ju då en väldigt reell hotsituation och allt eftersom tiden gick och det inte blev någon beslut i flygplansfrågan så kom man närmare och närmare att man var tvungen att ersätta då hela Viggen-systemet. Och då blev frågan, skulle det här göras då med ett svenskt flygplan eller ett utländskt? Eftersom Viggen-projektet nära knäckte försvarsekonomin såg det inte ut som om Sverige skulle ha råd att själv utveckla ännu ett modernt stridsflygplan. Den här gången lutade det åt ett köp utomlands. Man studerade främst två amerikanska plan, F-16 och F-18. Det enda som fanns från svenskt håll var en skiss på ett flygplan som kallades JAS, förkortning för jakt, attack, spaning. Antalet plan spelade en viktig roll för beslutet. De amerikanska planen hade ett fast pris, oavsett hur många man köpte. Skulle man börja utveckla JAS krävdes det många plan innan affären skulle bli lönsam. Vi sa att skulle vi ha mindre än 100 flygplan så borde vi ta F-16. Var någonstans mellan 100 och 250 så borde vi ta F-18. Och mer så skulle vi ta den svenska JAS. Så det först uppe vid ungefär 250 plan som det svenska alternativet var bäst? Ja. Därför gällde det att övertyga politikerna om att Sverige behövde många flygplan, minst 250 stycken. Annars hade JAS aldrig kommit på fråga. Flygindustrin började nu med att sälja in JAS och regeringen var utsatt för hårt lobbyarbete. Vad ska ni göra här? Vi ska, som du vet, träffa industriministern. Eller hur? Hej. Industrin var oerhört påtryckande, energiska och framgångsrika.
Och industrin klarade också att de fyra stora fackliga organisationerna ställde sig också i uppvaktningskön. Så att man kan säga att JAS var egentligen en produkt utav ett framgångsrikt lobbyarbete. Hela kallen. Ta flygbra, du tar den. Ja, det är okej. Det är det. Du klarar dina jobb här. Parterna möttes också informellt som här på middag för Swedish Air Force Fan Club. Ja, jag är här för att träffa folk som sysslar med flyg, få kontakter, ställa frågor och liknande. Och det tycker jag man ska göra som riksdagsman. Försvarets myndigheter, Materielverket och flygvapnet och ÖB har ju talat om att ett JAS-flygplan är bra att ha. Har ni någon bra reklamslogan för det här då? Nej, jag ägnar mig inte åt reklam direkt. Ulf Björkman på flygvapnet, har ni någon reklamslogan för det här planet? Ja då, säg JAS till neutraliteten. Är det en bra slogan tror du? Det tycker jag är en utmärkt slogan. Lobbyarbetet för JAS var effektivt. Allt tal om att köpa ett amerikanskt plan fördes åt sidan. Medan försvaret räknade på pengar och prestanda så var det annat som avgjorde. Ja, det var svenskt. Svensk industri. Att svensk flygplanindustri skulle fortsätta. Och det var en fördel i sig. Det är ju så att en del människor är patrioter, va? Det är ju faktiskt så. Sen har de ju egen intressen också, va? Det finns en sorts grundläggande, eller fanns, jag är inte så säker på att det är så idag, men det fanns en sorts grundläggande samstämmighet om att denna lilla nation Sverige var trots allt väldigt duktig. Jag råkade aldrig ut för några större sammanslutningar där man var negativ till den här utvecklingen. Den ansågs rent naturlig. Och jag tror att känslan alla fick när det här började, även om det protesterades och drogs i långbänk, så ja, okej, det här är nog... Det, hur man än vrider och vänder på det så blir det ett flygplan. Det fanns en politisk enighet att få bygga ett svenskt plan. En enighet som försvaret och industrin ville ta vara på. Så de ansvariga för projektet teg om alla problem. Och här framme står en modell av JAS som just nu diskuteras. Vi hade ju kämpat för det här flygplanet då i över 10 år, så att vi ville inte stupa på mållinjen. Och då fick man spela med det möjligas konst, som det heter. Det möjligas konst var ett lågt fast pris som slog ut konkurrenterna. En politisk lösning som skulle leda till många problem längre fram. Att kräva ett fast pris så tidigt var inte riktigt realistiskt. Men det var en del av de här kulisserna som måste upp då för att politikerna skulle anta det hela. Den 6 maj 1982 säger regeringen ja till JAS. Presskonferens på Försvarsdepartementet. Försvarsminister Torsten Gustafsson, assisterad av statssekreterare Sven Hirdman. Ja, det var en stor känsla av lättnad. Och om jag kommer ihåg rätt så bjöd jag hem sen nästan omedelbart efter omröstning i riksdagen, så bjöd jag hem alla som sysslar med projektet, ÖB och flygvapenchef och näringslivet till ett glas champagne hemma hos mig, och vi firade det hela. Ett historiskt ögonblick. Den 30 maj 1982 undertecknas på FMV JAS-kontraktet av GD Ove Ljung och Saab-Scania-chefen Sten Gustafsson. Så skrevs det största industrikontraktet i svensk historia på, trots alla frågetecken. När vi var på väg över till generaldirektören Ove Ljung och de övriga, så var den pressen samlad i ett rum på ena flygen på Försvarsmaterielverk. Och... jag fick det sista uppdraget, kan jag säga, från mina medarbetare, sa det att vi inte klarar att skriva under avtalet ännu, utan vi måste vänta lite grann. Och det här framförde jag också till Ove Ljung. Och då så sa han det att, jaha, men vad ska vi göra då? Och då sa jag det att ja, vi ska väl skriva under i alla fall. Vi hade ju en bunt med papper, om man säger så. Och det är klart att... tala om för politiska nivån, för den militära nivån, att det här ska bli ett fullödigt stridsflygplan. Det är klart att det kanske inte alla trodde på då. Man blev ju lite häpen kanske. Man borde ha blivit mera häpen kanske bland i riksdagen över att det inte var tillräckligt förberett det här.
Vi skulle naturligtvis behöva politiker som kan allting, det är orimligt, va. Men det är väl inte för mycket sagt, tycker jag, att man skulle nog kräva en liten högre erfarenhetsnivå där. Jag menar, det som redovisas som beslutsunderlag till Sveriges riksdag är ju bara skuggor och delar av det hela. De reella besluten ligger så att säga i hemliga rum. Vi tyckte det var synd att det behövde göras på det här sättet, men vi ville ha ett bra flygplan. Och därför får man väl säga att vi spelade i viss mån med. Men det var inte vi som hittade på reglerna, så att säga. Men det här är ju trots allt det militärindustriella komplexet. Det är ju frågan om att den stora svenska flygindustrin vill fortsätta att producera flygplan. Och den stora köparen är det svenska försvaret. Möjligheten att stoppa ett sådant projekt går vid första beslutet. Och till och med det är svårt, som synes. Men har man väl rullat igång det, så synes det vara väldigt, väldigt svårt att stoppa det. Det är force majeure och tekniska allvarliga problem. Annars så körs projektet igen. Och det blir dyrare än man har beräknat. Det är också någonting som man känner till sedan tidigare. Den borgerliga regeringen drev igenom kontraktet. Men strax efteråt återvände Socialdemokraterna till makten. Och JAS-projektet blev deras ansvar, liksom debatten om JAS som gökunge i försvarsboet. Vi får ju se till då att det inte blir någon gökunge. För det är klart att det finns en oro inom andra försvarsgrenar att de ska bli illa utsatta. Och det är just därför som vi har varit så hårdföra när det gäller att se till att JAS håller sig inom den angivna ramen. Men är det inte så med det här projektet att när det väl har kommit igång på allvar så är det egentligen omöjligt att avbryta det? Jo, vi kan alltid avbryta det om det skulle bli så värdefullt att det blir en nedrustning i världen som gör det möjligt. Och dessutom kan vi har nu gått igenom, vi kan skära ner volymen på det, då får man då göra. Men det fanns inga tankar på nedskärningar. Projektet fortsatte med full kraft. 1986 visade industrin upp en trämodell av planet. Vi får ett flygplan med något bättre prestanda. Bara något? Nej, med bättre prestanda. Ja. Vad säger du? Blir det ett bra plan? Det blir ett alldeles utmärkt plan. Tror Konsten det också? Absolut. Kan jag dra in Micke lite? Frågan är lite sent ställd. And now, ladies and gentlemen, I press this button. We start the Gripen show. Ett år senare, showtime, så kallad rollout. Nu var det dags att visa upp det första riktiga flygplanet. Är det som att föda barn eller? På något sätt kan man säga det. Och det är ju ett vackert barn vi har fött. Så äntligen var det dags att få se JAS i luften. Den 9 december 1988, Stig Holmström skulle bli den första att lyfta med JAS. Jag lovar att göra mitt bästa. För varje pilot så är det ju liksom drömmen att få göra en sån flygning. Vi var så väl förberedda så att det där var liksom bara en examen, att nu var vi färdiga, flygplanen var i luften. Den försenade premiärflygningen gick bra, men de inbyggda problemen fanns där. Ont om tid och ny oprövad teknik. Problem som undveks när kontraktet skrevs under. Här! Glädjen blev kortvarig. Nu kom motgångarna. Flygindustrin hade underskattat riskerna. 3 månader efter premiärflygningen slutade provflygning nummer 6 på det här viset. Haverikommissionen kom fram till att det var problem med styrsystemet och med ledningen av projektet. Rent allmänt så innebär ju en tidspress i ett projekt ofta att man försöker hitta genvägar. Och det kan väl inte uteslutas att så har varit fallet här också. Det enda färdigmonterade planet hade havererat. Projektet var försenat
och nu dök det fördyringar upp som alla visste skulle komma. Industrin ville kraftigt höja priset på JAS-planen. Statssekreterare Jan Nygren gav ÖB order om att ännu en gång utreda alternativen till ett JAS-plan. ÖB gjorde en utredning då man återigen jämförde F-16, F-18 och den svenska JAS-en för att se om det var lönande att fortsätta med svenska alternativet Gripen alltså. Så att den här jämförande beräkningen då resulterade i att skulle vi beställa ungefär 250-300 flygplan så skulle vi fortsätta, annars var det lika bra att beställa. Produktionen var i full gång och investeringen i JAS var uppe i 12 miljarder. Trots detta så visade ÖB:s utredning att det var ekonomiskt fördelaktigt att avbryta och välja ett utländskt plan. Men försvarsministern hade redan tagit ställning och frågan om att avbryta nu är alldeles för sent ställd. Jag tycker det var en nog smutskastning på detta projekt. Du tycker inte att någonting av den kritik som har riktats mot projektet har varit berättigad då? Tack så mycket. Du tycker inte att någonting av den kritik som har riktats mot projektet har varit berättigad? Jag tycker att man borde ha tänkt sig för två gånger innan man fortsatte, och det gjorde man väl, hoppas jag. Såg du en möjlighet att man skulle avbryta, är det du menar? Det fanns en reell möjlighet då. Det är klart att alldeles efter haveriet, första haveriet, så fanns det en tvekan i den meningen att många då undrade om det var sådana tekniska problem att det inte var möjligt. Men jag vågar nog påstå när jag nu tänker tillbaka att det enda som skulle ha kunnat stoppa projektet vid den tidpunkten var nog just detta, det vill säga att det inte hade gått att flyga med planet. Idag bekräftar Jan Nygren att hans egen utredning var en skenmanöver. Omprövningen handlade inte om skattemedel utan bara om teknik. Teknikproblemet kunde lösas. JAS-ledningen fick skulden och byttes ut. Och projektet fortsatte. Men industrins krav på mer pengar kvarstod. Lösningen blev maktskiftet. Den borgerliga regeringen med Anders Björk som försvarsminister gav direkt klartecken till att köpa ytterligare 110 plan till ett betydligt högre pris. Ja, det skulle ju varit väl århundradets mest idiotiska beslut om vi hade satsat miljarder efter miljarder i utveckling på ett plan och sen då i praktiken inte köpa det. De här 30 första var ju ingenting annat än, ska vi säga, flygplan till den första division och för utprovning och så vidare. Och med det beskedet så var det full fart framåt igen. Nu är vi egentligen framme. Det här är ju en slags mogenhetsexamen för projektet. Så att vi är glada. Till toner av JAS-marschen levererades det första planet till svenska flygvapnet i juni 1993. Alla tog åt sig av äran. JAS-projektet var och är ett projekt på den allra yttersta framkanten av den teknologiska utvecklingen förmår. Kan ni titta här åt, kanske alla här? Ja, gör det. Tack så mycket. Vi har haft många prövningar på vägen och det är väl viktigt att alla parter har haft en uthållighet som har krävts. Den har varit jobbig många gånger. Tycker du att industrin har fått bära hundhuvudet för den kritik som har varit? Ja, det där är... Kan du säga så här att... Han har kanske varit mer lyhörd för beställarens synpunkter än leverantörens stundom. Det blir alltid roligare att kritisera än att berömma. Är projektet helt moget och klart, eller finns det fortfarande någon brister? Nej, inte helt moget. Det finns saker som går att förbättra. Men jag vill inte kalla det brister, utan det är så färdigt som det ska vara. Två månader senare.
Samma plan visas upp under Vattenfestivalen i Stockholm. Tvärnitar jag och sprang. Hur vet man vilket håll man ska springa? Nej, det vet man inte. Det är bara att springa. Och sen gick du ner bakom det? Ja. Och du är oskadd så när som på ett skadat knä eller lite? Lite skrubbsår och det är änglavakt. När flygplan ställer sig på högkant med nosen upp i vädret så inser jag omedelbart att det här är en situation som inte går att ta sig ur. Han startar ju! Och där händer tyvärr någonting som vi inte vet vad det är. Vad i helvete? Vilken jävla tur att vi inte var där! Och jag ser katapultstolen lämna mig ner mot skogen. Och jag ser också mitt lilla flygplan åka som en... Ja, som någon slags modell ner mot skogen. Vilket är något fruktansvärt självklart. Långholmen-haveriet i dess dimensioner, det var kanske det obehagligaste. På vilket sätt? Ja, de konsekvenser det kunde ha fått. För det var mycket människor på Långholmsbron och kullarna omkring. Om planet hade landat på ett annat sätt, om det hade landat olyckligt och människor hade omkommit, vad hade hänt tror du? Jag tror inte projektet hade överlevt. Återigen kommer haverikommissionen fram till att det fanns tekniska brister, men ingen att ställa till svars. Men bakom stängda dörrar talas det klarspråk. Det är så dåligt jävla omdöme att göra detta flygande. Va? Det är någonting så dåligt. Va? 2 timmar efter haveriet skäller överste Gunnar Lindström ut sina arbetskamrater. Själv har han nyligen lämnat sin tjänst på Försvarets materielverk som ansvarig för JAS-projektet. Det är nämligen så att när jag slutade i juni så sa jag också, kom ihåg nu, ingen flygning på vårt fäste bara. För att ska man flyga där så ska man förbereda det. Det finns ingen tid för det andra så tål inte det här ett haveri inom det närmaste året. Och då sa de, nej det kommer inte att bli någon flygning på Waterfest. Kan jag lita på det nu då? Ja, men jag tror inte JAS-programmet överlever. En våldsam allmän debatt startade. Planet verkar inte kunna flyga. Det var många som dömde ut hela projektet, men försvarsministern dömde ut debattörerna. Efter JAS-kraschen, krasch nummer 2, så skedde det som så ofta sker i Sverige. Ett antal människor som inte visste vad som var fram eller bak på ett flygplan. Fortfarande inte vet det, rusade ut, kunde allt om styrsystem och datorer. Och trodde att man under utprovning av flygplan, i inledning av plan, det inte sker några krascher. Och med försvarsministerns beskydd så var det återigen full fart framåt. Kalla kriget tog slut och den värld som varit förutsättningen för den stora JAS-beställningen fanns inte längre. Beslutet om JAS togs under hotet av en sovjetisk invasion. Nu ser hotbilden helt annorlunda ut. Och kriget har bytt karaktär. JAS-systemet bygger på en idé, ungefär samma som slaget om Storbritannien, att jakt flyg ska bekämpa de anfallande stridsflygplanen. Luftherraväldet är inte längre en kamp mellan jaktflygplan, utan luftherraväldet det skapar angriparen genom ett förlamande slag från avstånd mot flygets stridsledning och bassystem.
Men det kalla krigets slut har framförallt fått försvarsutgifterna att minska världen över. Nu är vi alltså i det läge som Palme talade om 1983. Vi lyssnar en gång till på vad Palme sa om JAS-projektet. Vi kan alltid avbryta det om det skulle bli så värdefullt att det blir en nedrustning i världen som gör det möjligt. Och dessutom kan vi har nu gått igenom, vi kan skära ner volymen på det, då får man då göra. Närvarande då var också Tage Pettersson. Men som försvarsminister 1997 beställde han ytterligare 64 plan. Då var det inget tal om att skära ner. Men för första gången var det strid om JAS inom regeringen. Finansministern, som då var Göran Persson, tyckte då att försvarsministern fick behålla för mycket av sin försvarsbudget. Och det var då flera statsråd som var av samma mening. Men jag krigade då för försvarsbudgeten. Och genom att jag fick behålla pengarna så kunde jag också rädda JAS. Rädda JAS betyder alltså att beställa ytterligare 64 plan och rädda en stor order till industrin. Men det betyder att armén drabbades av stora nedskärningar. Stridsvagn av klass 70-kompani i Cesar 2-3. Just nu har jag upplevt så här långt att det är en kraftig obalans. Armén kontra i synnerhet flygvapnet. Som då bottnar i att vi tillbaka har fattat beslut som vi naturligtvis då trodde var riktiga om antalet JAS till exempel. Men inverkan nu på arméns volym och avsatsen för framtiden får alldeles för grova konsekvenser. Jag menar, jag känner ju en oro för arméns framtid att upprätthålla den kompetens som jag förväntas kunna göra gentemot svenska folket. Men den 19 maj 1999 kommer verkligheten i kapp JAS-projektet. ÖB Ove Victorin lägger fram en rapport som visar att han inte behöver alla 204 beställda JAS-plan. Det räcker med 60-80 plan. För staten var det en överraskning att de flesta beställda planen inte längre behövs. Jag blev förvånad när det gällde i förhållande till vad man tidigare hade angett. Och hade vi idag stått i en helt annan situation, så hade vi ju naturligtvis övervägt att skaffa de flygplan vi behöver för krigsändamål. Låt oss säga mellan 60-80 flygplan. Idag skulle man bara köpa mellan 60-80 flygplan. Så många som försvaret behöver. Så många är redan idag levererade. Men det går inte att avbryta nu. Vi har skrivit kontrakt på ytterligare 140 plan. Nu först visar det sig klart och tydligt vad JAS-affären egentligen handlar om. Att i varje pris hålla igång en egen flygindustri. En industri som behöver stora order för att gå runt. Annars läggs den ner. Då hamnar vi i en mycket, mycket svår situation. Vi hamnar i att vi har en flygindustri som kommer att befinna sig under avveckling om vi skulle göra det. Och det innebär i sin tur att vi kommer inte att kunna utnyttja den livslängd och den flygtidspotential och den utvecklingsmöjlighet som finns i JAS-systemet. JAS ska flyga fram till år 2030. Det förutsätter att svensk flygindustri finns kvar för att kunna utveckla och underhålla planen fram till dess. Det är därför vi beställer så många plan för att helt enkelt hålla igång flygindustrin. Men vad ska vi göra med alla stridsplan som vi inte behöver? 140 stycken. Vi har kvar antalet plan, men de vi inte behöver omedelbart eller under överskådlig framtid, de ska vi försöka använda så framåtsyftande som möjligt. Och då syftar jag på att till exempel leasa planen till andra länder, att använda planen för andra länders pilotutbildningar och därigenom få både en ekonomi på de planen men också på det sättet göra det intressant för andra länder att bekanta sig med systemet, inse dess fördelar och därigenom stödja Saabs exportansträngningar att kunna sälja fler flygplan. Två tredjedelar av det svenska flygvapnet ska alltså användas för att hjälpa Saab att sälja JAS utomlands. Och försvaret håller med.
Jag tycker det är en positiv inställning och vi har ju biträtt det här. Vi har ju erbjudit ett antal länder både utbildning på JAS-systemet och att under den utbildningen låna svenska flygplan. Och det här är ju ett led i att få ett förståelse för att det här är ett mycket, mycket bra flygplan. Nu kommer det viktigaste av allt, att klippa det blågula bandet. Redan när kungen inviger den första JAS-flottiljen arbetar regeringen för fullt med att hjälpa till med att exportera. Göran Persson i Chile. När JAS-beslutet togs en hårdför diktatur. Idag ett land godkänt för svensk vapenexport. Chile som ett demokratiskt land vill köpa ett flygplanssystem och vi har ett att erbjuda, så tycker jag att det är korrekt att vi gör så. För erbjuder vi inte ett flygplanssystem så köper Chile sitt flygvapen ändå. Och det köper man i så fall kanske från USA eller från Frankrike. Och därmed så tycker jag att den debatten är avklarad. Nästa land blir Ungern. Idag har jag som sagt äran att få inviga denna fabrik. Företag inom Wallenbergssfären drar redan idag igång industrier för att kunna räkna motköp om Ungern köper JAS. Österrike, en gammal kund till den svenska flygindustrin. Senaste affären var 24 begagnade Drakenplan. Wir sind 40 Jahre fast mit Schweden in einem Boot gesessen und sind sehr gut gerudert. Wir sind sehr zufrieden. Ich bin für den Betrieb verantwortlich und daher kann ich das sagen. Und eigentlich möchte ich das fortsetzen. Schweden hat einen Vorteil und einen Nachteil. Schweden hat einen Vorteil, dass sie ungeheuer vertragstreu sind. Wenn ein Schwede sagt, so ist es, dann ist es so und nicht anders. Der Nachteil, man nimmt Geld dafür und Schweden ist so wie Österreich ein sehr teurer Staat. Men trots all uppbackning kring JAS så är det mycket som ska stämma innan det blir en affär. Österrike brukar köpa sina plan billigt, i motsats till Sverige. När JAS-beslutet togs 1982 var Sydafrika bojkottat på grund av sin apartheidpolitik. Ett land som riktade sina vapen lika mycket mot den svarta befolkningen som mot angripare utifrån. Idag är Sydafrika godkänt för svensk vapenexport. Och Persson fortsätter att charma. God morgon. God morgon. De påstår att det här är det naturliga tätheten av djur. Och i så fall är det ju en enorm mängd djur. Det nya Sydafrika blir också den första köparen av JAS utomlands. If anyone in South Africa asks me how it is to buy the air fighter, I can tell, because we have done so. And that is also something that is important to underline, that from that perspective we will also be partners for a long, long time ahead. Men den svenska regeringen får hård kritik för att den så tydligt går vapenindustrins ärenden i tredje världen. Allt för att sälja JAS. Jag menar att Sverige har släppt sitt faktiskt politiska och moraliska ansvar när man har gått ut som månglare för JAS till både Chile och Sydafrika och Filippinerna. Det är genant för Sveriges internationella anseende att så har skett. I sista stund vädjar en kyrklig delegation till riksdagens talman om hjälp med att avstyra JAS-affären. We think that there are other needs within the country in South Africa that this money could be spent on. Men förgäves. Kontraktet på 28 plan undertecknas den 3 december 1999. Vapenexport är ett känsligt ämne i Sverige, men som Göran Persson säger, säljer inte vi, så säljer någon annan. På flygmässan i Paris är konkurrensen tuff. Här krävs det mer än att produkten är svensk. Ja, i dagens läge så har vi ju knappt tiotal som vi bedömer som
potentiella köpare. Ett antal av dem i närtid bedömer jag att vi har en mycket god chans. Men konkurrenterna låter sig inte imponeras i första taget. Well, we use always to say that as long as the contract is not signed, the deal is not made. And I can tell you that we have the honorable intention to be in the competition and to fight very hard to get those markets. Är det ett fartyg man ska anfalla så har vi en sjömålsrobot, robot 15. Well, first let me say I have every reason to believe that the Gripen is a quality aircraft. But the fact is, in a global marketplace with diminishing market, there is no such thing for any of us as a sure win. Också mot markmål, typ broar eller befästningar eller annat, har vi en tv-styrd robot som heter Maverick. Taking off from the right, the Saab JAS 39 Gripen from Sweden. Trots hård marknadsföring är Sverige inte känd för att sälja stridsplan och JAS är inte störst och inte starkast, snarare tvärtom. Men vad Sverige är känt för är den unika sammanhållningen mellan försvaret och flygindustrin. The essence to what Britain would call smart procurement and what Sweden would just call procurement is a very tight bond between the procurement agency, in Sweden's case FMV, the Air Force or Army or Navy and industry. And it's not regarded as a battle between them, it is cooperation. It has never been in anyone's interests in Sweden to fight. Nej, det har inte varit någon kamp, ingen riktig konkurrens. Alla har varit överens. För 20 år sedan gjorde alla allt för att få bygga ett svenskt plan. Idag gör samma krafter allt för att äventyret ska fortsätta. Nu på export. Så industrin har fullt stöd idag, samma stöd som den haft ända sedan man började bygga militära flygplan i Sverige. Projektet som sådant är ju slut. Vi har levererat första delserien och det är utvecklat. Vad vi håller på med nu är att under förmodligen 30 år till se till att det alltid är på topp när det gäller teknisk kvalitet. Försvaret behöver flygindustrin i 30 år till för att klara underhållet. Om några år när det sista JAS-planet i Sverige är levererat så hotas flygindustrin igen av nedläggning om det inte kommer in stora exportorder. Får industrin ingen export, då är vi tillbaka i samma läge som för 20 år sedan då man skrev på JAS-kontraktet. Det behövs ett nytt svenskt flygplansprojekt. Inte för att vi behöver planen, utan för att rädda industrin.